Kommer du? Så. Titta där. Här är Fröja. Så. Nu går vi dit. Ska du prova att gå in? Skynda dig, nu kommer hon. Nu är du riktigt troll. Nu kan du ju trilla när du sitter så där. Ja. Det var redigt. Ja, det kan. Duktig det var. Ja, jag ser dig. Du får gå andra vägen.
Så ja. Oj, du kan. Duktig du, Anna. Så, nu går det. Ja.